Brorsan började bygga en och sen ville jag också göra någonting roligare med heterna. Att få min egen typ prägel på det. Så det var det att det blev pappas gamla bruksbil. Det var inte så svårt att välja bilmärke, va? Nej, det var ju bara de bilarna som fanns typ. Men hade du velat haft något annat? Egentligen Volvo, men då går ju han i taket. Ja, dottern Elsa, vars pappa är Merca-mannen Hasse från Hirsö, verkar göra exakt samma resa som sönerna och han själv gjorde då han var ung. Då Merca stod etta på listan och Volvo inte ens fick komma på tal för farsgubben. Det trots att vi hittade några tänkbara Volvo-objekt där ute på gården. Ja, en tre stycken typ. Men det är ju 245 och långa. Och den fick du inte använda då? Nej, jag vill inte ha den heller. Ja, någon Volvo var det inte tal om. Nej, det var ju, hade gått om Merca-objekt så att det var ju såklart en Merca till. Ja, den köpte jag egentligen bara en slump av en kompis som Flurkmar för ett par år sedan hade sin bruksbil. Och vi skulle egentligen skrota den där hämta, men det gick så himla bra. Och så var det automat och taklucka och mer behöver man ju inte. Så det har haft den som bruksbil i ett par år. Och nu var det en diesel för mindre, så då ställde jag bort den här. Och det var det som lämpligt objekt till Elsa. Så att den är fullt fungerande. Den är lite skabbig lacken, så nu håller vi på att slipa ner. Eller det är Elsa som grejer och blästrar och spacklar och håller på nu. Så att det är som bra träning. Ja, jag ska slipa så jag kan hypa fast baljan underifrån. Tanken är att vi ska lägga den i mitten och sen punkta typ fast den eller någonting. Inte så mycket koll än så länge. Men det måste vara lärorikt det här att ha en farsa som Hasse som i princip kan allting redan. Ja, jag får mest improvisera själv egentligen. För att han är inte så mycket i garaget längre riktigt. Som man brukar vara förut. Nu är det mest improvisera tills du får rätt typ. Hon var med mycket från början när ni har liksom hållit på med de tidigare generationernas? Nej, inte så värst mycket. Alltså jag var inte med så mycket från förra bygget. Då var jag mest med i typ slutet. När det var ytterst lite kvar. Men jag har ändå lärt mig lite grann för de har berättat efteråt vad de har gjort och lite sånt. Jag har lärt mig att spackla och slipa av Emil. Men sen har jag inte lärt mig så mycket av de andra. Man märker att det kommer som ju närmare epåldern, du kommer ju mer intresserad blir man av det här. Men hon har alltid varit intresserad av bilar, så att det var inte oväntat. Hur stor påverkan har du i det här bygget då? Inte så jävla mycket faktiskt, utan det är hon som har gjort det mesta. Emil är efter att plocka av den listan, annars är hon som har grejat på och gjort det allra mesta. Är det några av dina kompisar som har hunnit börja taga också kort? Ja, ganska många. Håller de också på och bygger? Nej, de har redan typ färdig fixade öper. Så du ligger efter kan man säga? Ja, men typ. Saknas ju en skärm här? Jo, båda skärmar då. På klassiskt Merca-vis som 124 rostar ju alltid. Det här är i framkant här, det läggs ju skit och så rostar det hårt på skärmarna. Så att vi har beställt nya, de blir nästa veckas bekymmer att mattan är dem och gör dem ordning för lackering. Men i övrigt är det egentligen, Elsa var det duktig att slipa och spackla det mesta andra fläckar så att den är ganska nära. Det är lite kofångarrapper vi måste fixa, framkofångaren är trasig men det ligger någon ny här ute någonstans. Någonstans? Jo, den är antingen här eller hos Erik eller hos Viktor eller en nyåkern. Jag vet att jag har sett den nu i sommar i alla fall. Det är fyra ställen att leta på. Ja, till att börja med. Mm. Så att allt ska finnas. Men det här med skärmen, är det en barnsjukdom på de här? Ja, det är någon tysk ingenjör som gjorde bort så där en gång i tiden. Så att alla 124 rostar mellan blinkers och skärmkant. Där är det som en dum grej. Men det får man ta. Ja, det har aldrig hänt på Volvo, va? Nej, de hade inte blivit så här gamla. Jo, det hade de. Men faktum är att det Volvo är ganska svårt att få ta på skärm. Vi hade en kund på jobbet som hade en 88 740. Och han sa till mig att det går inte köpa en ny skärm till han. Jo, men så fanns en ny Volvo. Men det gick faktiskt inte. Och det är lite främt för man ser på Meca Autoparts och Mekonomen alla Lightest, de har ju skärmar även till kompaktmärsan från 68 framåt. Men 740 tidigare, det verkar vara svår att få tag på de skärmarna. Ja, det hörde sig paff, men jag tänker 740 fram till 88-89 måste vara ganska vanligt, framförallt bland ungdomarna. Men jag vill inte snuppa att det verkar vara lite svårare att få tag på dem. Eller så rostar de inte upp, därför finns det inga utbytesskärmar. Det kan ju vara så. När vi tittar ner i skuffen här, finns det lite allt möjligt. Vad håller ni på med här nu? Just nu håller vi på att göra barlastflaket där, så att nu är det bara plocka bort skuffen och ska svetsa fast den lilla baljan Viktor har gjort åt hon i skuffen. Sen ska det byggas igen här då, så man bara kommer åt baklyserna. Resten blir som ett dödutrymme. Här har ni börjat stängt av ytan? Ja. Jag antar att det ska in lite stereoprylar här också? Ja, tanken är det. Jag hade blivit förvånad om du hade sagt något annat. Det skulle ni också blivit.
Har den här gått som taxi förut? Nej, den här är längst tillbaka, jag vet, sen importerad. Jag tror den är såld på studier som spilbegagnad, så det är inte tysk import. Så därför saknar den ju sätesvärme och lite andra saker. Men den har aldrig gått som taxi i alla fall. Jag ser en taxiskylt där uppe i konsolen. Aha, ja, det är nog bara ungarna som har smycka och grejer på lite här inne. Så att, det finns lite prylar att ta av här. Ja, det finns ju det. Det finns mycket smått och gott i skåparna. Men du, trärat, det var ju originellt och snyggt. Ja, den fick hon av sin storebror när hon fyllde år. Så den är nymonterad. Hur tänker du bygga den här då? Vad har du liksom för visioner? Det jag vet är att den ska vara röd och svart. Det är typ det jag vet. Sen vet jag inte så mycket jag ska göra på den annars. Typ som Emil har, eller? Nej, alltså jag ska ha... Emil har ju spets på taket. Jag ska ha flakes på taket. Och det ska inte vara rosa. Men var inte hans plan också att ha flakes från början? Jo, men det vart ändrat. Så nu tar du det konceptet istället? Ja, men typ. Ja, vi flakade ju i fjol och det vart ju inte bra. Det vart ju inte alls som jag tänkte med färg. Och det var ju rött flake vart det rätt, men vi tog silverbas istället för svart bas. Så att det vart ju väldigt knasigt. Så att då gjorde de om det här i början på sommaren. Så det vart lite fräsigare. Och nu matchar det verkligen allting på bilen. Jo, så är min slipe och maskerar upp taket, så då blåste vi det. Och det gick faktiskt riktigt bra. Det vart lite småfränt. Nästan lite tredimensionellt när man kollar närmare. Ja, det är en konstnär som har gjort det. Hur kändes det nu då när de har bytt reglerna så du slipper köra med dubbla lådor? Det känns ganska enkelt och bra. Det är ingen av dina kompisar som kör med två lådor, eller? Nej, jag vet inte riktigt. Jag är inte så säker på att de kör med dubbla lådor längre. Det ser ut som att det är på morgonen mycket eperd ute. På vägen. Ännu för det blir så ser ut att folk bara gnällt på att jag kör så jävla sakta. Ja. Fast det är inte barnen som har valt hastigheten. Mm. Det är vi vuxna som har satt den i 30. Så barnen är oskyldiga till att gå så sakta. Vad tycker du om den här nya ändringen då i regelverket här? Ja, ju lättare det blir, ju bättre är det ju. Så att det, framförallt med dubbla lådor, var ju skönt om du tog bort, för det är ganska mycket rappel. Men vi fick ju bra på Emils epa. Det funkar ju kanon bara att sitta och dubbla på den fortfarande. Men det är mycket man får kapa sen, så mycket i bilen också för att få dit dubbla lådor. Så att det är skönt att det försvann, så att man kan ha flaker bara liksom i skuffluckan, vilket jag tycker är löjligt överhuvudtaget att ha balastflak. För det är ingen som använder de här och plöjer, utan de här går ju bara på väg. Så att det är kanske dags att ta bort den konstiga paragrafen också med balastyta. Var det här grillen som ska smackas på sen då? Ja, det är den som hör till i alla fall. Men jag vet inte om jag ska ha den, men jag tror inte det. Jag vet aldrig. Och jag ser på den här att här finns ju stjärnan. Ja, den ska inte åka därifrån i alla fall. Tänkte inte köra utan. Du hade bättre tur än vad Emil hade. Ja. Jag ser en grill uppe på väggen där också. Den har jag aldrig sett förut. Vad är det för grill? Ja, men det är en liten kul grej. Farsan hade bekant som var över till Amerika i början på 90-talet. Och köpte till sin Mersa 124. Och då köpte han även inte farsan som han skulle sätta på sin bil. Men vi tyckte de var lite för skadlig, med att de där såldes tydligen aldrig i Sverige, utan det är en USA-custom-grej där borta. De har ju mycket krimskrams där i staterna. Så att den har bara varit en huvudprydnad, eller vägprydnad, fram tills nu. Så vi får se om den eventuellt hamnar på Hälsas. Inget omöjligt. Det var ju även en sån här CQ som det kallas, alltså en kupé som är bred. Men den täcker en del av framlyserna, så att vi får se vad vi hittar på. Den där custom-grillen hade nog varit frän haft på Hälsas. Jo. Men jag vet ju också att hur epungdomar kör. Jag har ju varit den åldern själv. Så det kanske är dumt att offra. Vad är det som sker härnäst nu då? Ja, det är att den ska lackas i ungefär en vecka, tanken. Och sen är det ju fixa klart flaket och håräggen och invändigt. Så. Och du skriver om en månad, så då ska den i princip vara klar också då? Ja, tanken är ju det. Förhoppningsvis.